Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon allesammans. Nu är jag på väg upp till Idre Fjäll för jag och Moa ska på forsränning i Norge idag. Men vi ska mötas på Idre Fjäll för att det var någon sån säkerhetsinstruktion och grej man skulle gå igenom. Och jag mår inte bra idag. Vi var ju på fjällvandring. Och när jag kom tillbaka från fjällvandringen så fick jag feber, jag började spy, fick diarré, fick frossa och feber. Och jag är fortfarande inte bra, jag mår jättedåligt. Men vi har bokat den här forsränningen. Du är tydligen inte helt bra i magen heller. Nej, det gick bra, det är safe. Vi har ju redan bokat den här forsränningen och jag har betalat. Så jag kommer åka ändå om så jag måste spy i båten. Jag mår skitdåligt. Men vi får se hur det går. Det blir säkert jättebra här. Du kan ju inte vara professor. Nej. Tja. Jag tänkte att du kan ta det här så länge så kan jag gå in på toa. Hej. Tjena. Du får inte blanda ihop det med Moas då. Nej. Var är Moa? Är du klar? Ja. Det kommer se jättekonstigt. Also, I would like to bring all the dry gear, everything that you need after the paddle, like the dry shoes, dry clothes, towel and stuff. Fan, vad snygg han är. Ja. Vad fan är det? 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 V
Du får lite sådär innan. Har du också en? Ja. Jättekall. Det första vi kommer göra är att lägga alla flytvästar i en av båtarna som en av guiderna bestämmer. Därefter kommer vi byta av nere vid vattnet. So, when you're done with that, you can come up with all. Det var det. Det var skitkul. Vad tycker du? Ja. Det var kul. Fråga vad jag tycker men, då. Pappa har gått i diket och filmat. Men det var jättekul. Men jag fryser jättemycket. För guiden kastar i mig i vattnet. Så jag känner att jag är lite kall nu. Moa klarar sig. Hon har varit i en enda gång. Nej. Det är ja. Vi är tillbaka i stugan igen nu och håller på att packa i ordning här, för att nu ska vi åka ner till Skatteby. Imorgon så ska jag träffa Tobbe och hans tjej Pia. Så får vi se vad som händer då. Nu har Marco fisit och det luktar. Men kan du vara tyst? Vi har kommit så långt som till Rättvik. Det tar lite tid för oss att köra eftersom pappas bil är med på släpet, så det guppar och vi kör lite trögt. Nu har vi stannat här på Sibylla igen, för som vanligt ska pappa ha mat på Sibylla i Rättvik. Han stannar alltid här när han kör. Mamma är jätteroad i bilen. Jag beställde en kycklingburgare,
en Pepsi och pommes frites. Ska du stå där eller vill du äta din egen mat? Jag glömde att avsluta vloggen igår för det blev jättesent. Men nu har jag i alla fall fixat mig och ska åka iväg och träffa Tobbe och hans flickvän Pia. Men det kommer en egen vlogg på det, så jag avslutar den här videon nu. Tack så mycket för att ni tittade. Och forsränningen rekommenderas, det var skitkul. Även fast jag blev kastad i vattnet. Hej då!